sida mot Valencianernas dans. Som på många sätt kan sätta ursprunget till Castellers-traditionen. Traditionen bygger mänskliga då. Dansen har flera ingående delar. En kastanjdans, en valdans. Och sen när det görs framträdande så slutar man att bygga en enklare mänsklig konstruktion. Vi får se hur mycket vi får se här idag. Publiken här på andra sidan. Vi vill ha Villa Nova Geltrú i Katalonien 2010. Festa Mayor i Villa Nova Geltrú i Katalonien 2010. Vi får se alla de ingående delarna vi har sett. Castanjetdansen vi har så skaldansen i alla fall lite grann av det. Det kommer också ett mänskligt prov som slut på det hela. Det var så den här utan då religiösa formen av mänskliga ton. De här danserna utvecklades i samband med religiösa ceremonier som sen plockades upp av folk som flyttade från Valencia till Katalonien och här utvecklades det bli mer en kultur man tycker högt på. I Castellers-kulturen så har det ju tappat bort hela de här dansbitarna som föregår tonet. Vi är som sagt i Villa Nova Geltrú i Katalonien.